Innovation är Örebro universitets innovationskontor. Och vi hjälper dig som är student, forskare eller anställd att förverkliga dina idéer, oavsett område eller inriktning. De stora samhällsutmaningarna vi står inför behöver nya, innovativa, hållbara lösningar. Vi vet att studenter och forskare vid Örebro universitet har mycket att bidra med. Och vi vill hjälpa dig att gå från idé till samhällsnytta. Jag heter Helena Bergström och jag jobbar som innovationsrådgivare vid Örebro universitet. Vad brinner du för? Vill du göra skillnad? Din idé kan förändra världen. Om du vill veta mer, kom till oss på Oro Innovation Arena. Jag hoppas att vi ses.